Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en liten recension och 5 stycken looks med Kaya Cosmetics palette. Och det här är deras Golden Bronze palette. Det är den andra paletten de har. Jag äger inte den första, så min recension kommer bara vara på den här och ingen typ av jämförelse. För er som inte har sett den här innan så är det en väldigt, väldigt neutral palett med lite orange, lite brons, lite brunt, lite lila. Väldigt, väldigt härlig palett. Jag har gjort väldigt mycket olika looks. Jag har också använt den fler gånger än de filmningarna som ni, alltså de videorna som ni kommer att se nu. Jag har använt den ungefär 10 gånger. Jag har använt alla skuggor flera gånger. Och överlag så har jag väldigt lite negativt att säga om den här paletten. Men innan vi kör igång så ska jag bara visa er nu lite swatches på själva paletten. Och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken skimriga och 6 stycken matta. Och det är en bra mix tycker jag. De har allting från lite mörkare skimmer till lite ljusare skimmer. De har mörkare bruna till lite ljusare bruna. Den här orangea som heter hjärtat, som är, så det är också den som jag har på ögonen i den här looken. Fenomenalt fina. Överlag så tycker jag att alla skuggor har presterat bra. Alla skuggor har absolut inte presterat perfekt, men alla skuggor har presterat bra. Jag har dyrare paletter och billigare paletter där det, alltså det är sällan alla skuggor i en palett är bra. Så att jag hoppas ni tycker om de där lilla swatchesarna. Men jag tycker allmänt väldigt bra om den här paletten. Jag var lite skeptisk i början för jag har hört ganska dåliga saker. Men jag måste säga att jag är mer än positivt överraskad. Den enda saken som egentligen är stort, som ni inte kommer få se när jag sen gör mina looks, är, jag vet inte riktigt hur mycket jag nämner det, men det är ganska mycket fallout från skuggorna. Skuggorna är väldigt, väldigt mjuka. Det slår upp ganska mycket i palettskuggorna när man använder den. Och det ramlar ner ganska mycket under ögonen när man använder det. Det är inte ett jätteproblem. Man får bara anpassa sig med det. Var försiktig med penseln i paletten. Inga konstigheter, det är alltid. Och var försiktig när du kommer till ögat. Jag gillar att alltid göra mitt ögonsmink när jag har så här mycket ögonsmink på mig innan jag gör min bas. Det gör absolut inte alla, you do you liksom. Men för mig är det inget problem. Om man gör sin ögonskugga efter basen, då rekommenderar jag att man är extra försiktig och verkligen slår av all produkt som inte sitter i penseln liksom. Och gör väldigt, väldigt försiktigt, för de är väldigt lättbyggda skuggorna, så de bygger upp väldigt fint. Så att man kan ta väldigt lite och bygga upp färgen om man vill vara lite extra försiktig. Men jag tänkte inte tjata mer om det här. Det här är en bra palett, jag är glad att jag har köpt den. Jag kommer fortsätta använda den en hel del. Så, jag hoppas ni är taggade på det här. Här kommer 5 stycken looks med Kaya Cosmetics Golden Bronze Palette. Så där, men då kör vi igång. Jag swatchade bara lite här nu. Jag har ju aldrig använt den här paletten innan. Så den här första looken blir lite mer, hur känns det? De andra luckorna blir lite mer tutorial anpassade. Jag har ju ännu inte bestämt mig i inspelande stund hur många luckor det blir. Men jag skulle gissa på 3 till 10, beroende på hur kreativ jag känner mig närmaste dagarna. Den här skimriga som jag är lite sugen på att använda, som heter Babe, där fruktansvärt pigmenterad, herregud, så himla fin. Men jag tror att jag kommer fokusera på färgen hjärtat idag. Och jag har inte några Kaya Cosmetics ögonskuggspenslar. Jag behövde verkligen inte fler penslar, som ni kanske kan se här. Det här är mina blending brushes och det här är mina allt annat. Så penslar var ingenting som jag kände att jag behövde. Vill ni fortfarande ha en video där jag testar penslarna, så kanske vi kan fixa det i framtiden. För att jag har verkligen, verkligen tyckte om Kaya Cosmetics ansiktspenslar som vi testade för några veckor sedan. Men jag kommer att börja med färgen hjärtat. Jag kommer göra ett halo eye idag, så jag kommer fokusera på att bygga upp och blända den här i mina yttre och inre kanter. Sedan får vi se lite hur det känns. Och jag gör det med en Beauty Bay borste, och det här är en liten fluffig borste. Okej, alltså wow, vilken fin skugga. Alltså det måste jag verkligen ge den här paletten. Den har bländat helt fantastiskt. Den är inte ett dugg fläckig. Fantastiskt enkel att jobba med. I really liked it. Jag tror faktiskt att jag kommer att behålla de matta delarna bara med en enda skugga idag. Så jag kommer att ta en större fluffig borste. Det blir en Sigma E40 i kombination med den här från Beauty Bay.
och blända klart skuggorna. Man behöver inte bygga upp den igen, ingenting har bländat bort, utan jag vill bara fortsätta blända kanterna till perfektion. Och wow, jag är riktigt imponerad. Den här är riktigt orange, I really like it. Alltså tillsammans med de andra skuggorna så kommer det ge jättemycket värme och helt fantastiskt roligt. Så I like it a lot. Alltså herregud, alltså jag överdriver inte när jag säger att det här är en av de finaste, typ orangea eller terrakotta kanske man nästan kan kalla den, som jag någonsin har sett. Åh gud vad det matchar fint med mina naglar. Alltså jag lever för det här. Jag älskar den första mattan. Jag är riktigt imponerad. Jag vet inte varför jag hade en negativ grej. Jag har hört blandade recensioner från den första paletten. Väldigt blandade. Och väldigt väldigt taggad på den här. Så nu kommer jag att ta en concealer på en platt pensel. Jag kommer använda den härifrån The Body Shop. Och skära ut mitten utav locket för att göra sånt som ett spotlight eye eller ett halo eye. Och det gör jag med en concealer som jag tycker väldigt mycket om just nu. Och det är Armani, Giorgio Armanis, Power Fabric Concealer i färg nummer 2. Okej, så nu har jag skärt ut i mitten utav ögat. Jag tog också penseln så här i slutet med den pigmentet som var kvar på den liksom och bländade kanterna lite och duttade liksom. Det kommer se allra bäst ut när skimmerna kommer nu. Jag kommer ta samma pensel som jag använde till concealern, men jag har liksom dragit av concealern här på min hand, om ni bara ser hur min hand ser ut. Och nu kommer jag ta skimmer och jag tror att jag kommer blanda 2 eller 3 färger och det blir nog Babe och sen är det Love och Amore. Jag börjar med Babe och ser hur den känns. Jag tror att det kommer vara lite mörk bara med den här orangea, men därför jag vill ändå ha det här lite mer bronsiga. Så därför tänker jag att jag blandar den kanske med färgen Love. Men jag börjar med Babe. Pigmentet på de skimmer jag var lite underwhelming när man precis har använt en bomb ass matt. Fint liksom, men absolut ingenting speciellt. Men det kanske är för att den är lite mörk med. Så jag tar färgen Love och lägger uppe på den i mitten utav ögat. Betydligt bättre med Love. Kan ha varit så att jag blir lite underwhelmed utav Babe bara för att den var så pass mörk. Och sedan går jag in med den fluffiga penseln som vi använde förut och tar färgen Hjärtat och den matta och bländar kanten ordentligt så att det blir en jämn övergång. Fin looken då känner jag. Vet ni vad? Jag ska spela in en annan liten video med min bas och det är NYX basprodukter, de nya. Så jag hoppas ni har sett den videon, jag antar att den är uppe före den här, eller kanske inte. I sådana fall kommer den, men jag ska spela in den, sätta på lite bryn, sätta på lite fransar och så, göra klart ögonen och sen ska ni få se hur den färdiga looken, den första, blev. Så, nu är jag tillbaka och som ni ser har jag ett fullt ansikte. Det blev alltså så att jag testade bland annat, hopp! Ja, ni ser ju, jag slänger saker höger och vänster. Alla Born to Glow-produkter då ifrån NYX. Den videon borde vara uppe nu redan eller komma vilken dag som helst. Ögonen är också färdiga. Jag la det orangea i kanterna och det skimriga i mitten under. Sen la jag den ljusaste skimret i paletten. Den här som heter, nu ska vi se, Amore, den här ljusaste. Den har jag lagt i mitt inner corner och under brynet. Superfin look, jag hoppas att ni tyckte om den. Men vi tjatar inte om det mer, utan nu hoppar vi direkt vidare till look nummer 2. God morgon, nu är det dags för look nummer 2. Jag ska sminka mig inför jobbet så vi kör igång. Förra looken var ett halo eye och nu tänkte jag att vi skulle göra ett cut crease. Ett half cut crease till och med. Och jag tror att jag ska fokusera på färgen Cherry och kanske Boo. Som ser, är den svart verkligen? Nej. Nej, den är mörkt brun, så jag tror att det är den som kommer vara den mörkaste färgen. Och sedan då Cherry, och sen tror jag lite på Hottie och så. Vi får se, men det är där jag tänker att jag börjar. Jag berättar ju givetvis vad jag gör as we go. Jag tar en Luxie 213 som är en platt, lite fluffig pensel. Och tar då färgen Boo och applicerar uppe på min ögonskuggsbas som jag redan har lagt dit, som är P. Louise Base i färg nummer 2. I min yttre kant på ögat. Jag fokuserar den ganska långt ut och bländar den här också as we go. För att jag sen ska kunna gå in med Cherry då och blanda över. Och det kommer jag att göra med samma pensel. Jag kommer också blanda lite och sedan kommer jag gå in med en Zoeva 224 Lux Define Crease och blända. Och när jag gör detta så kommer jag också gå in längre på ögat där vi ska skära ut. Men jag bryr mig inte om locket. Så jag börjar alltså ytterkant, bygger upp färgerna och jobbar mig själv inåt. För att verkligen få en intensitet som jag vill ha. När jag började känna mig klar med de där 2 färgerna så tog jag en större pensel. Det här är en Beauty Bay stor fluffig pensel och gått över. Det jag kan säga är att jag tycker att Boo är jättefin. Den var lättbländad, väldigt väldigt pigmenterad, enkel att applicera. Men Cherry
alltså den lite mer lila-aktiga färgen, den är bara okej tycker jag. Den blir ganska lätt flammig, titta utkant utav det, så blir den lite fladdrig. Men till en sån här look där jag kommer ta bort ganska mycket med en concealer för att få liksom den här sharp edgen, så tycker jag att det kommer att bli fint ändå. Det är dock den största pet peeven tycker jag med matta skuggor överlag, speciellt när de går åt mer lila toner eller mer hallon, lila, ja men typ så, så blir de ofta väldigt fläckiga, men de är väldigt väldigt fina, pigmenteringen är fantastisk. Så inga konstigheter där. Jag kommer bara skära ut mitt crease nu, och det gör jag med min concealer som jag har här, vilket det än blir, med en liten pensel, platt pensel sådan, och skär ut mitt cut crease. Det gör jag då från inre kant ungefär halvvägs ut på ögat och lite till, för att jag sen bländar med fingrarna eller med pensel eller så, för att få den här mjuka kanten. Sedan fyller jag också på med båda dessa skuggor som jag har använt för att blända ihop då concealerdelen och den skimriga delen sen då, om man säger, för jag kommer givetvis att använda ett skimmer, och det är jag ju väldigt taggad på efter förra looken, som ni säkert förstår. So far so good, det ser ju lite sloppy ut tycker jag, men det blir nog bra. Nu tror jag att jag kommer ta färgen, åh jävla vad fin, färgen Hottie blandat med färgen, ska jag ha, jag tar färgen Hottie blandat med den här väldigt väldigt ljusa som heter Amore, och lägger då på mitt lock, och det gör jag med en platt pensel, och det här är just den från Morphe som heter 224. Nu börjar looken att synas, jag håller på att spurlar av min pensel lite, det är en sån här liten grej så att alla pigmenten liksom ramlar av penseln. Sen kommer jag nu sitta en liten stund och bara göra kanterna perfekta, jag gillar verkligen färgen i den här. Sedan så går jag och tvättar bort under ögonen, sätter på mig lite bas, sätter på ett par fransar, och sen får ni se hur looken faktiskt blev. Så, det här är alltså looken som färdig. Jag har ett par fransar från Liahanna Cosmetics som heter Amber. Jag har också på mig, på läpparna så har jag Amethrine ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Alltså, älskar det. Matchar inte så bra med tröjan, men det är lugnt, jag ska ändå till jobbet så att jag har inte den här på mig sen. Men det är ju en ganska kall look, ganska snygg look, alltså lite, lite sexy nästan, if I can say so myself. Jag gillar den super mycket. Nu när allting är färdigt så tycker inte jag i alla fall att det ser smutsigt eller flammigt ut på något vis, utan det var liksom i det här mellanstadiet som man absolut inte ska döma. Så jag hoppas att ni tyckte om den här looken, det var alltså look nummer 2. Nu tycker jag att vi inte skjuter upp dina mer, utan vi hoppar direkt till nästa. Så, då kör vi igång look nummer 3, eller är det 3? Ja, tror det. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag tror att jag ska göra ett brunt smokey eye typ, jag tror att jag kommer använda Goose, Habibi, Cutie och något utav skimrarna tror jag. Så jag börjar med att ta Habibi i ytterkant med en platt lite fluffig pensel. Jag kommer blända den ytterkant lite grann, lite som när jag börjar med ett half cut crease. Sedan gör jag samma sak med Goose, och sedan gör jag längst upp Cutie, och det gör jag hela vägen in då i ögat, eftersom jag inte ska skära ut cut creaset den här gången då, utan ska göra en mer smoky version. Så Habibi ut först, Gosen, Cutiesen. Alltså jag gillar verkligen, nu har jag kommit till Habibi och Gos, jag gillar verkligen de här två. De är superpigmenterade, superenkla att jobba med och jättefina verkligen på alla sätt och vis. Det ska bli kul att se hur den sista färgen längst upp bländar. Och det blir ju då färgen Cutie som är en ganska ljusbrun, inte superljus men ändå ljus. Så jag bländar alltså den allra längst upp för att få en nice blend på hela ögonskuggan. Okej, så just nu så är det väldigt väldigt brunt bara, inte så mycket vad jag brukar. Men jag tänkte att vi skulle använda ett skimmer också. Och det här är alltid en gamble om det kommer bli bra eller inte. Men vi kör, jag tror att jag kommer använda den här färgen som heter Sweetie. Och lägga det över hela den här blenden då ner till. Och helt enkelt ta skimmer på hela mitt lock. Så jag prackar på Sweetie med en Linda Hallberg 305 till och med. Och sedan får vi se hur det ser ut om jag lägger på någon mer skimmer. Alltså ni ser nog inte så himla bra skimmer tror jag, men det här blir jättesmoky och härligt. Jag... som ni ser har det ramlat ner en hel del, men jag har inte varit försiktig eftersom jag inte gjort min bas, ni vet det vanliga.
spilet. Men det känns riktigt riktigt bra. Det blir ett brunt smokey med skimmer och jag gillar det verkligen. Jag kommer att gå in med färgen Amore i mitt inner corner och under brynbenet, men det gör jag när allt smink är färdigt. Så jag går och tar på mig basen nu, tar bort det här och sådär, och sen så givetvis ska jag hoppa fransar och så med, och sen får ni se hur det blir. Så, där är den färdiga looken. För övrigt så tog jag ett Kaja Cosmetics läppstift, och det här är alltså färgen Lyric Lips. Och det är en av de här nya, de är sjukt bekväma och fina. Mm, men så här blev looken riktigt smoky, riktigt sexigt tycker jag, så här lite, lite så. Väldigt, väldigt bra. Jag har Amber Lashes ifrån Lia Hanna Cosmetics på mig. I really like it. Vad tycker ni om den här looken? Vilken är bäst hittills? Glöm inte bort att lämna en kommentar vilken ni tyckte om. Men vet ni vad? Jag tycker nog att vi kör minst en look till. Så, då kör vi look nummer 4, om jag inte missminner mig. Jag har också gjort om mina naglar mitt i den här videon, så don't be chockade över det. Nu har jag använt alla skuggor, tror jag, i någon mån. Jo, men jag tror det. Jag tror jag har doppat i alla. Så nu blir det lite repeats, tänkte jag. Och jag kommer göra ytterligare ett halo idag, men jag kommer göra det lite annorlunda mot förra. Så jag börjar med Boo, som är den mörkare svarta nästan, eller väldigt, väldigt mörka bruna. Väldigt neutral brun. Och den kommer jag att packa med en Kix Soft Eyeshadow Brush i yttre och inre kant utav ögat. Och jag kommer göra lite högre än vad jag gjort det förut. Och sedan kommer jag att blända kanterna med färgen Cherry, som är den här lila burnt, lila mörkröda typ, vad det nu kan vara för någonting, och blända kanterna med. Sen kommer jag inte föra ihop de skuggorna, utan jag kommer lägga skimmer emellan dem, men det får ni se sen. Så jag börjar alltså med Boo och Cherry i ytterkant, och det gör jag då med en Kix Professional Soft Eyeshadow Brush. Så, jag kan absolut blända lite mer i slutet, men jag vill se vart jag ska lägga det skimriga innan jag går in och gör själva det sista blenden liksom. Jag tror att jag ska använda den här färgen som heter Hottie. Jag tror att den blir, så kanske ni ser, så den tror jag kommer bli ganska lagom. Och den var så himla himla fin. Så jag kommer börja med att ta det på mitt finger helt enkelt och pressa i mitten av ögat. Jag kommer inte lägga någon extra concealer och ingenting, utan jag litar på att skuggorna kommer göra det åt mig. Och gud vilken fin färg. Så jag tar alltså Hottie på fingret, pressar det, och sedan kommer jag blända lite med penslar sen. Men jag pressar det alltså i mitten av ögat där jag liksom inte har lagt någon skugga. Så, det blev ett väldigt väldigt mörkt öga. Men alltså skimret gör ändå att det ger väldigt mycket dimension. Jag tycker att det ser lite smutsigt ut, men jag vet att det kommer bli bättre när allt annat smink är. Alla såna här väldigt mörka looks tycker jag ser inte så bra ut när man inte liksom har resten på sig. Så jag kommer att ta på mig min bas, lite ögonbryn, ett par fransar, och sen så får ni se hur looken blev. Okej, så det här var alltså den färdiga looken, och det här är alltså den fjärde. Och jag tänker att jag gör 5 allt som allt, för jag känner som att jag verkligen har hunnit testa ut paletten nu. Super super fint tycker jag att det blev. Jag måste säga att jag tycker att den här då som heter Cutie, alltså den här lila ish röda, är lite svårare att blända än de andra. Men de är fortfarande, alltså fortfarande riktigt fin att använda, det är bara att den är lite svår att blända liksom. Men det blev ändå fint, resultatet är härligt. Det är väldigt mörkt och så passar mina nya mörka naglar. Det regnar ute, det är lite burrigt. I really like it. Så jag hoppas att ni också tyckte om den här looken. Jag tycker att vi direkt hoppar in i look nummer 5 och den avslutande looken. Så, då ska vi göra den femte och sista looken. Jag har ju använt alla skuggor nu som vi har pratat om, men idag kommer jag hålla fokus på Boo och hjärtat. Eventuellt lite annat, men ni kommer snart få se hur det är. Det här är en ganska effektfull men väldigt enkel look. Jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Base i färgen 02 som alla andra looks. Det är den enda jag använder just nu. Även om jag testade Painterly Paint Pot häromdagen och blev lite nykär, så är det ändå P. Louise Basen. Jag kommer att ta ut de här små creasesarna innan jag börjar. Men jag kommer fokusera Boo i ena halvan av ögat utåt. Och den orangea då som heter hjärtat inåt. Och det här kommer bli en lite tvådelad look typ. Väldigt, väldigt snyggt och enkelt utan att utan att ha för många steg helt enkelt. Så jag kommer börja med att ta en lite lite mindre pensel. Det här är en ifrån Sigma och det är deras Medium Sweeper E54. Och packa på Boo ut till och blända ut kanterna ganska utblåst innan jag går in då med hjärtat sen. Så det här gör jag alltså i ytterkant.
När jag har packat på Boo så bländar jag ut den lite grann först. Jag fokuserar på yttre halvan, jag ska inte ha in den någonting. Och bländar sedan lite i creaset med färgen Cutie. Och det är bara för att bygga lite mer dimension i ytterdelen av ögat liksom. Här finns det egentligen, tycker jag, två steg att gå. Det här är välbländat allting, men halva ögat har vi inte rört. Här kan man helt enkelt bara ta ett skimmer på ett finger och klappa in, alltså in till, och så är du färdig. Men jag vill göra det här till ett helt matt öga och jag vill gärna testa färgen hjärtat igen och se vad min sista åsikt är. Så jag kommer ta samma borste som jag använde först, alltså Medium Sweeper ifrån Sigma. Packa på den på precis samma sätt som jag gjorde med ytterdelen, fast inre, bländar ihop kanterna mellan ögonen och blända den uppåt. Det kommer liksom bli som ett tvådelat öga med mycket värme och mycket så. Så det är det jag gör nu då med samma borste som sagt, Medium Sweeper ifrån Sigma. Och det är E54. Nu ser du då inte riktigt klokt ut tycker jag, men jag tror att det kommer bli ganska coolt när det är klart. Jag kommer att sätta på mig ett par fransar nu, göra resten av basen, tvätta bort lite fallout, göra precis samma steg som vi gjorde här uppe, här nere på precis samma ställe. Sedan tror jag att jag kommer lägga en orange eyeliner i min vattenlinje för att liksom amp up it lite grann. Det blir väldigt halloweenigt känner jag, I like it. Men sen får ni se hur allting blev. Så, där har ni alltså den färdiga looken. Ganska mörkt, ganska vampy, lite halloweenigt tycker ni inte. Men jag tycker själv att det blev väldigt, väldigt bra. Om ni undrar vad jag har på läpparna så är det I Die ifrån Linda Hallberg Cosmetics, Fantastics. Och den här highlighten alltså, kan vi bara prata om den? Det är Born to Glow-paletten ifrån NYX. My god. Ja, hur som helst. Jag hoppas att ni tyckte att den här looken också var fin. Jag tänker att jag zoomar ut er lite till och så wrappar vi upp den här lilla videon. Så, jag vill bara börja med att säga tack så jättemycket för att ni tittade på hela den här videon. Jättehärlig palett från Kaja Cosmetics, det tycker jag verkligen. Det har vi pratat om lite i introt ju. Men överlag så skulle jag säga att det här är verkligen en prisvärd palett. Jag var väldigt negativ med prislappen innan jag beställde hem den här. Men jag måste säga att jag är väldigt, väldigt nöjd. Jag kommer att använda den jättemycket. Så jag är super taggad och härlig. Bra jobbat Kaja Cosmetics. Oavsett så hoppas jag att ni prenumererar, hänger på kanalen. Förutom sminkvideor så jag öppnar jag också en himlans massa adventskalender här på kanalen. Så glöm inte bort att kika in dem om ni inte redan har gjort det. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!